Hur är det? Du har varit där inne i 45 minuter. Prostatacancer utvecklas i en körtel, prostatan, i mäns fortplantningsorgan. Cancern kan innebära svårigheter att kissa, smärta, erektionsproblem eller leda till döden. Prostatacancer har bred klinisk variation från ett relativt indolent tillstånd till en elakartad och aggressiv spridning av metastaser. Vad är det som händer? Ökningen av antalet undersökta män visar på fler drabbade än någonsin tidigare. Cancer i prostatan drabbar män över 50 år. Idag är det globalt sett omkring 1,1 miljoner män som får diagnosen prostatacancer varje år. Majoriteten behandlas med radikala behandlingsmetoder som kirurgi och strålning eller kemoterapi. Samtidigt ligger dödligheten kvar på samma nivå. Det visar på behovet av ett verktyg som kan förfina prognosen för de enskilda patienterna. Genom bättre underlag kan de nyligen diagnostiserade patienterna säkrare delas in i behandlingsgrupper som extensiv radikal behandling, standard radikal prostatektomi, kurativsyftande strålbehandling eller aktiv monitorering. Prostatacancer upptäcks vanligen genom ett blodtest där nivån av ett speciellt prostataspecifik antigen, PSA, mäts. Men det är en bristfällig biomarkör eftersom PSA är prostataspecifik och inte cancerspecifik. Den enda undersökning som kan fastställa diagnosen prostatacancer är prostatabiopsi. Det innebär att ett antal vävnadsprover tas ifrån prostatan. Biopsiprovet undersöks av en patolog och värderas med hjälp av Gleason-skalan. Biopsin kan bekräfta diagnosen prostatacancer, men biopsin har brister när det gäller att särskilja om tumören är aggressiv eller icke-aggressiv, eller att ge en prognos för dess utveckling. Dr. Chunde Lee är doktor i medicin och filosofi. Han arbetar som läkare och klinisk onkolog med specialisering på prostatacancer på Karolinska universitetssjukhuset och som forskare vid Karolinska institutet i Stockholm. Chunde Lees forskning har resulterat i ett diagnostiskt och prognostiskt testsystem där biomarkörer används för att skilja på aggressiv och icke-aggressiv prostatacancer. Verktyget innehåller också en databas för uppskattning av överlevnad med eller utan behandling baserat på jämförelse med insamlade och väldokumenterade patientprover. Prostatype Test Kit är ett enstegs omvänt transkription och kvantitativt fyrplex PCR-test med syfte att mäta uttrycksnivåerna av RNA i 3 gener, VGLL3, IGF-BP3 och F3. Dessa normaliseras sen med uttrycksnivån av kontrollgenen GAP-DH. Både F3 och IGF-BP3 har av andra studier rapporterats vara associerade med utvecklingen av metastaser i prostatacancer och andra cancersjukdomar. Generna har också visat sig vara betydelsefulla i utvecklingen av många andra icke-cancerrelaterade sjukdomar som är en vanlig dödsorsak för patienter med prostatacancer. Tillsammans med väl etablerade biomarkörer kan mönster i dessa geners signatur erbjuda en möjlighet att kategorisera behandlingsprogram i undergrupper som extensiv radikal behandling, standardradikal prostatektomi, kurativsyftande strålbehandling eller aktiv monitorering. Databasapplikationen CPMA är ett nytt och unikt hjälpmedel som syftar till att ge ytterligare prognostisk information.
Innehållet bygger på historiska och väldokumenterade prover vi samlat in om patienter som diagnostiserats med prostatacancer. Proverna har även undersökts med hjälp av Prostatype. Insamling av data pågår kontinuerligt och informationen lagras i en databas som nu är på väg att bli en encyklopedi av referenser till olika fall av prostatacancer. Knappa in den nya patientens resultat. Mjukvaran CPMA är baserad på en jämförande algoritm. Den nya patientens resultat jämförs med referenserna i databasen. De närmaste liknande referenserna presenteras. Likheten baseras på en jämförelse med både genrelaterade Prostatype-resultat och kliniska parametrar som PSA-värde, Gleason-skala, tumörstadium och patientens ålder vid diagnos. Alla parametrar mäts, vägs och balanseras för att skapa jämförbarhet mellan den nya och den historiska datan. Majoriteten av de patienter som idag får diagnosen prostatacancer behandlas med kirurgi och strålning eller kemoterapi som kan medföra negativa biverkningar. Genom att använda Prostatype Test System i den diagnostiska rutinen skapas nya förutsättningar för sjukvården att erbjuda bättre prognoser och möjligheter att vara mer selektiv i valet av patientens behandling. Prostatype Test System innebär säkrare prognoser, vilket bidrar till sinnesro hos patienter, anhöriga och läkare. Prostatype Test System från Schuntzell Medicals.